Ja, kära vänner, förändringens vindar, de viner över landet, det blåser som fan alltså. Ja, och vi är tillbaka efter turnén i den gamla vanliga selen. Det har varit en fantastisk turné och ni är en fantastisk, ja vad ska man säga, ursäkt. Etablissemanget skrattar inte längre. De vet vad som kommer. De vet vad som kommer. Det är alldeles jävla säkert. Vi skriver den 28 mars 2022. En ny vecka. Nya veckor börjar med måndagar och då är det dags för ett måndagsmys. Ja, som sagt, det största av tack till er som utgör den förändring som vi vill se omkring oss i verkligheten. Det är otroligt glädjande att se sån uppslutning och sånt engagemang. Vilken entusiasm, helt enkelt. Ja, det är som sagt tider för förändring. Ingen kan ha missat, ingen kan ha missat. Absolut inte. En del människor mår inte bra. Det är oundvikligt att det blir så. Men det kommer bättre tider. Och många kommer att ta sitt förnuft till fånga på väldigt kort tid. Så är det också. Så är det absolut. Först, men inte minst, ska ni ha tack för allt ni gör. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni följer och fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. De internationella medierna och eller rättare sagt MSM-medierna, de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, de går sin ovillkorliga sotdöd till mötes. Och vi fäller en lille skuttår. Så. Men egentligen, det är för det bästa för alla. Även om det politiska etablissemanget gnisslar tänder. En sån som gnisslar tänder är Sverigedemokraternas Jonas Andersson som går ut offentligt och kallar människor för putinister. Och man kan ju säga att man kan ju reagera lite grann på det här med att SD-representanter klistrar epitet på meningsmotståndare. Det är lite som att kasta en rätt stor sten i ett glashus så att säga. Sverigedemokraterna har trots allt format hela sin offerkofta politik på och kring epitetet rasist alltså. Det är ju lite eljest kanske i det här läget. Men man har ju inte sagt så mycket om den här globalistfamiljen som man säger sig vilja motverka. Valfusk i USA, nazism i Ukraina. Ja, The Guardian utsåg Ukraina till Europas mest korrupta land 2015 tillsammans med BBC, The New York Times, Vice News, Fox News med flera. Om herr Jonas Andersson på allvar tröttnat på nyttiga idioter som förutsätter ju vän av ordning att han ställer sin riksdagsplats till förfogande. Det kommer han ju att göra såklart. Eller kanske inte. Kanske han i själva verket är en jävla åsna. Precis som det framstår. Och faktiskt ingenting annat. Man vet ju inte. Eller det vet man kanske visst. Ja, det är skönt att vara tillbaka i selen igen. Det måste jag säga. Det blir helt plötsligt lättare. Allting när vi har det där i ryggen. Fantastisk avslutning på cirkus på Djurgården. Otroligt, helt enkelt. Och de andra alternativmedierna, de står ju där de står. Och fortsätter tjata om att Sverige är ett aktiebolag eller ett bolag av någon form. Oklart vilken bolagsform under vilken lagstiftning. Och vilket lands lagstiftning. Det verkar jättesvårt. Och det här med att Security Exchange Committee faktiskt registrerar parter som handlar med dollar som reservvaluta. Alltså det som bestämdes i Bretton Woods. Ja,
Det är vad det är. Det var New World Order som infördes då. Det är ju konstigt det här. Det ska vara så svårt att förstå. Varför håller man på så där egentligen i det här laget? Borde det inte föreligga tillräckligt informationsunderlag för att se saker och ting för vad de egentligen är i verkligheten? Man kan tycka det i alla fall. Jaha, det är så dumt som man kan undra om man inte har blivit tillsagd att göra så här faktiskt. Det är riktigt korkat. Vi får väl nästan beklaga vederbörden om det inte är så faktiskt. Det, ja, det är IQ fiskmås, det är ju någonting som betyder något annat annars alltså. Ja, ja, som sagt, Postkodlotteriet har sedan starten 2005 delat ut över 13 miljarder kronor i stöd till ideella organisationer. Rickard Sjöberg har varit Postkodlotteriet ansiktet utåt i tv ända sedan starten. Nu i mars delas förra årets miljardöverskott ut. Att få vara med och bidra till dessa fantastiska organisationer som varje dag kämpar för människa, djur och natur känns oerhört meningsfullt. Jag hoppas verkligen att alla som är med i Postkodlotteriet känner samma sak. Tänk vilken skillnad vi gör tillsammans, säger han alltså. Ja, det är Hillary Clinton Foundation och annat. Frågan är väl egentligen hur det är med Richard Sjöbergs framtid ur det perspektivet. Jag vet inte. Kanske det är någon form av högmålsbrott i andra änden på Hillary Clinton Foundation. Jag vet inte. Och då i så fall så, ja, det är svårt att se liksom att det här ska gå klart hela vägen. Det måste man också konstatera faktiskt. Nå, det får vara som det är med den saken eller som det vill med den saken. Men tänk vilken skillnad vi gör tillsammans, det kan man ju säga. Om man finansierar det där gänget som håller på med att skapa ISIS och administrerar terrorism och krig och ofred, elände, mänskligt lidande och så vidare över hela planeten. Ja, det där blir inte bra alltså. Det blir inte bra. Man kan tänka sig att det blir lite förändringar i anseendet i den delen. Jaha. Och president Biden varnade demokraterna vid ett nyligen genomfört mellantidsstrategimöte att om vi förlorar parlamentet och senaten är det enda jag kommer på att ha en vetopenna. Men ja. Men han har liksom ingen aning om vad han ska lägga in vetot emot då på något vis ändå. Konstigt alltså. Ja, om du tycker att den förre presidenten Trump gick för högt över befogenheten med att prata om amerikanska blodbad i sitt invigningstal 2017, ägna en stund att läsa senator Rick Scotts, en republikan från Florida då, extrema syn på dagens Amerika. Den militanta vänstern har tagit kontroll över den federala regeringen. Nyhetsmedierna, Stortech, eller Big Tech då, skrev Scott tidigare den här månaden på Wall Street Journal och samma vänsterradikal till. Han har också tagit kontroll över de flesta företagsstyrelserum och så vidare och så vidare. Men nu vet ju vi att det här är ju inom ramen för en kuliss i kulissen. Det här med amerikanska presidentval, amerikansk statsförvaltning och så vidare. Det första, ja, det var den första svenska delstaten, men i vart fall New Sweden då, Delaware. Och hur det här gick till på 1600-talet redan. Det här med att exportera den svenska Stockholmsbyråkratin. Det som polackerna kallar för den svenska syndafloden. Vi känner ju till det. Men ändå så finns det, ja, som sagt, det är många som värnar om sin födkrok eller plånbok kanske man snarare ska säga. Det är ju lite tragiskt kanske att man inte kan lyfta blicken och ja, det här är ju tragiskt helt enkelt. Det är om senator Chuck Schumer förblir senatens majoritetsledare nästa år kan han mycket väl behöva tacka republikanerna för att ha varit uppriktig med deras radikala agenda. Men Chuck Schumer kommer inte vanliga. Det är ingen som på allvar tror. Det är ju liksom rena tramset. Faktiskt. Ja, som sagt. När saker och ting inte är riktigt det vad vi tror och hoppas på blir det heller inte vårt känslospektrum som automatiskt råddar i vad som är för oss eller ej att hantera till en vän och lita på. Det kan man säga. Så är det faktiskt. Det enda sättet att få se
otroliga nya strukturer byggas och uppleva magiska saker i att utveckla sitt medvetande, gå igenom en jobbig mental skärseld och därmed lägga grunden för ett större ansvar, alltså utvecklas som människa och individ, det enda sätt som samhället kan utvecklas på. Och det har vi, ja, anfört till tårögd leda för lyssnarkretsen, men ni är tappra och ni kan hålla i helt enkelt. Och det tycker jag är helt fantastiskt att ni har utvecklat det från att kunna lyssna i 4 sekunder och 8/10 eller sådär. Och till att nu då sitta och faktiskt lyssna på de här litanierna i timtal. Det är det som kallas utveckling också. Ja, våga lyssna på varandra faktiskt. I synnerhet på det som inte resonerar med den egna uppfattningen för själslig tillväxt skull alltså. Jaha. För det kan ju vara så illa att det här systemet faktiskt bygger på lögn, det bygger på förtroende, det bygger på att människor faktiskt inte förstår den verkliga mekaniska innebörden av det system som vi befinner oss i. Och det är ganska bra att tänka på. Jaha, bilder tyder på brandbomber. Ryssarna har inga skrupler och det är naturligtvis stjärnor från Försvarshögskolan som uttalar sig här. Och ryssarna har inte några skrupler, säger man. De använder allt de har oavsett hur jävligt det är. Vi har sett allt utom kärn, bio och kemvapen, säger herr Paasikivi. Ja, det är liksom på onsdag blir det kefir då från Arla eller hur fan, från säker mejerikälla kanske, eller hur man nu ska tolka det där. När det gäller Pakistan så är ju Imran Khan i farten just nu också. Han säger att landet är utsatt för destabiliseringsförsök genom NGO-organisationer. Och därmed slutar han sig väl till den lista som jag räknade upp en gång i 2016. Eller motsvarande då. För, ja, det var egentligen det här. Och sen dök ju han då upp då den där. Allt en konspiration. Kent Werner, han där liksom. Ja, nu säger Pakistans president samma sak. Men det är klart, det är inte så många människor i Pakistan. Det är inte så många alls faktiskt. Och Kent Werner vet vad han snackar om. Alltså. Är det verkligen möjligt att Kent Werner är så kategoriskt dum i huvudet? Verkar stacklad. Verkar stacklad helt enkelt, ja. Ja. Och agenter från ryska säkerhetstjänsten har tagit lyxklockor då från Audemars Piguet och värda miljontals dollar, och det kan man ju undra varför de gjorde det alltså. Men det kanske är tecken på någonting. Det kan ju vara det i alla fall. Vi vet ju inte riktigt. Mm, här med er, producerar mycket bra grejer i Schweiz, va? Banktjänster, Toblerone och lyxklockor. Mm. Jag säljer lite vapen via mellanhand också. Det kan ju vara bra faktiskt. Ja, sådär. Man kan ju alltid sälja lite dem. Ja, man har från rysk sida legat i naturligtvis. Och situationen i Ukraina är vad den är. De reguljära förbanden har väl i princip helt tagit ner flaggan. Även om det kanske möjligtvis finns några vilsna stackare kvar. De miliser som agerar i landet är däremot rätt så illa ansatta. Och har som sagt ingenstans att ta vägen. Och, eller som, ja, hormedierna plägar säga. Ryssarna har stannat offensiven. Ja, precis. De har omringat de miliser och militära förband som har funnits kvar. Och de har gjort såna här utrymningskorridorer ur den här kitteln. För att de ska kunna lägga ner. Och sen kan vi väl säga så här. Vi kan väl misstänka att nätterna är så där inuti den här kitteln alltså. Det är nog ingen höjdare. Och det som ni hör vina i knutarna här. Det är alltså förändringens vindar som blåser just nu. Dessutom i verkligheten. Mm. Det är speciella tider. Mycket, mycket speciella tider. Centralbanken i Ukraina har då så att säga spenderat 99,2% av alla sina tillgångar då, och ja, de skapades då den 24 februari, eller då det här var behovet för de ukrainska trupperna. Det är liksom kvarstår ju om de ska kriga, men nu är de ju inte i farten så mycket, så kanske de inte gör så mycket heller, man vet ju inte. Det finns inga pengar, det finns ingen bränsle, det finns ingen utrustning och det finns ingen ammunition alltså kvar. Och Ryssland tänker naturligtvis inte tillhandahålla något av de här sakerna.
Så är det också. Och ja, om europeerna vill hjälpa till så får de allt betala för ryska tillgångar i rubel. Och rubeln lär inte vara så billig att köpa då, kan man väl misstänka. Det verkar ju spännande. Jaha, och det här är Christer Gardell som säger nej till ansvarsfrihet för Ericssons styrelse. Christer Gardell är en marionett åt Investor. Men möjligen är det så att de som bekämpar den djupa staten faktiskt har en liten aning om att det kan vara på så vis. De har nog inte helt missat detaljen, om vi säger som så. Det kan vara så att de anar det. Det var ju det där med Gardells ägande i Danske Bank som man jättekonstigt kom över eller sådär. Har de försökt göra honom till någon form av livlina. Men som sagt, för att kontrollera det här så är det ju jättebra att ha kärnan. Att kontrollera kärnan ordentligt liksom, som man verkligen kan köra från början. Och sen talar inte kärnan om att man är kontrollerad. Och på så vis exponerar man det här fullt ut. Så mycket det bara går. Och man får vara lite naiv om man tror att med avseende på att det handlar om kontrollen över telekominfrastrukturen, kontrollen över kraftförsörjningen och kontrollen över naturresursutvinningen, så får man vara lite svensk om man tror att fan, de glömde nog att ta kontroll över Investor. Men när ska de röka ut den djupa staten globalt i alla västvärldens länder? Då blir det som det blir, även ost också naturligtvis. Det var nog så att säga någonting som måste till redan på ett tidigt stadium i planeringsskedet. Den kuppen var planerad sedan evigheter tillbaka, kort sagt. Ja, och det är ju ett intressant ställningstagande man gör om man säger så här att om det blev krig så skulle svenskarna ha lika stark stridsmoral som ukrainarna. Och ja, det är väl det här med att bortse helt då från de känslogrunderna och värderingarnas koppling till verkligheten, det är ju faktiskt rätt så, det är speciellt helt enkelt. Det är svenskt om inte annat. Och jag tror att när Svenska Dagbladet då, eller DN var i det här fallet, gör som de gör nu, så är det svårt att ta det för någonting annat. Att man börjar kratta manegen för att man säger hur det förhåller sig, men man talar inte om själva kärnpunkten. Man talar inte om att det går liksom inte att ha filosofisk materialism som ledande tankegods i det fallet man önskar ha ett samhälle, en gemensam tillställning som kallas samhälle. Den är ju, filosofisk materialism är ju liksom själva definitionen på egennytto syfte då alltså. Man ska helst ha allting själv plus 5% också. Ni kommer ihåg den där gamla sagan. Och för många människor i Ukraina innebar de ryska angreppet en chock. Vittnesmålen fångades av rädsla, kval och våndor. Men vissa ukrainare kände annorlunda och mötte krigsbeskedet med stort leende helt enkelt. Vi har ju dessutom fått för oss att det reguljära motståndet är nu främst en kuliss, tycker vi i alla fall. Och medan då miliserna då, de ska tydligen kvarstanna på platsen då, enligt vad man har sagt från Kreml och enligt vad Ramzan Kadyrov säger sig bedriva för typ av verksamhet, när han säger sådana saker som att ja, ni har 6 timmar på er för sen blir ni kvar här för alltid, ni kommer ingen vart. Och jag vet inte om det här är hela liksom riggat och kondinerat på något vis för att exponera den djupa staten ordentligt. Och nu sitter svenska politiker och den svenska marionett, eller ja, politiska adeln då, marionettadeln. De sitter där de sitter, de kommer inte därifrån. Och därför ser vi det här exemplet då med den här Sverigedemokraterna som tycker att det här är för jävligt med Putin-marionetter. Ja, det tror väl fan att han tycker. Vad skulle han annars göra, stollen? Han har liksom inte mycket att välja på. Han är alldeles för hårt inpantad för att kunna ta sig ur det här. Så jävla enkelt är det bara. Ja, ja. Och man försöker då dra en del växlar på att det är på ett sätt som gör att
vi skulle ha lika bra stridsmoral. Den egennyttige svensken skulle ta ett gemensamt ansvar för det här. Och hur skulle svensken resonera innerst inne i svensken? Alltså är vi en tillräckligt skarp självrannsakan, så kommer svensken bara kunna konstatera det lite kallt. Att ja, i vart fall jag tänker inte offra mig för någon annan. Och frågan blir ju då ovillkorligen, hur många andra tänker offra sig för mig? Och det är ju en ganska stark pryl i det här alltså. Man får ju vara tämligen naiv om man tror att ingen skulle tänka så, och har det väl börjat så då är det väl vad det är. Och när det gäller det här med offervilja och så här, egennytta har ingen offervilja. Det förstår faktiskt de flesta människor, de tänker efter allra minsta. Det kan ju vara bra att göra det ibland faktiskt, speciellt i såna här sammanhang. Och jag tror att många skulle tjäna lite på att stanna upp och tänka efter i de här sammanhangen och titta, och egentligen vad är det medierna signalerar för någonting? Vad är det värdeladdningsmässiga budskapet i informationen? Ja, men de flesta människor förstår ju att egennytta inkluderar inte att offra sig för andra på så vis. Det gör ju inte det. Och sen avslutar man den här artikeln på ett sätt som gör att man får nästan liksom bita sig själv lite i tungan. Alltså. Och att Sverige ses som ett progressivt tekniskt avancerat och fritt samhälle brukar sägas bero på att vår neutralitet och långvariga period utan krig mot andra länder. Vissa har valt att beskriva som att vi har blivit fredsskadade. Redan 1911 skaldade Erik Axel Karlfeldt att för sött och förklemigt vi bakat vår kropps och andes bröd i dikten Ny Nord. Det är ett paradoxalt begrepp, för hur kan något vara skadat av fred? Nej, precis. Det är ju det. Så länge man kan stjäla utan att någon håller emot, så ja, då går det faktiskt att bli skadad av fred. Vi har en idé om oss själva som förmer än andra. Därför har det här gått hem. Vi är en humanitär stormakt. Trots att vi exporterar vapen över hela planeten. Trots att vi har kontroll över det centrala nervsystemet i över 180 länder. Och vi är ju inte vi heller. Frågan är hur många egentligen som vill offra sig för att Investor ska vidmakthålla det här systemet för sitt eget gottfinnande skull. Jag vågar påstå att det inte är sådär jävla överdrivet många människor som skulle offra någonting alls. Men jag kan ha fel i det. Det kan jag absolut ha. Men jag tror inte det faktiskt. Nej, det är ju konstigt det där alltså. Vi ska vara, ja, men det beskriver också en paradox. Vi ska vara glada över det fredliga samhälle vi bor i. Men ju lugnare det blir, desto svårare är det för gemene man att inse vad som krävs för att upprätthålla det, säger David Bergman. Vissa är för djupt rotade i det och kan inte tänka sig något allvarligt och har levt för individualistiska liv. Och där har han då liksom, fångar han det här i alla fall, att det är inte något bra med det här individualistiska. Och man kan säga så här, att steget från det, alltså det uttrycket eller det kontextuella budskapet, det till att svensken konstaterar att jag gör ju det. Jag tänker ju på mig själv främst. Jag tänker på min plånbok och mina pengar. Det är ju så alltså. Och ja, så det här försvaret som man säger att vi skulle ha, ja, jag vet inte. Kanske inte ändå. Kanske inte. Men som sagt, de har ju det uppdrag de har nu, de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, och det går inte att säga så mycket om. De måste göra precis vad de gör, och de måste hänga upp rep i träden och i lyktstolparna nu. De ska inte fortsätta med det de har hållit på med. Så enkelt är det, och nu får de faktiskt hjälpa till med det som innebär att de sågar bort sig själva ur ekvationen. Jaha, Alex Schulman, han är naturligtvis fantastisk. Han tycker att kriget har blivit vardag, så då börjar vi käbbla igen. Ja, det kan man ju säga. Det kan man ju säga. Och frågan är, vad är det vi käbblar om då? Sådär alltså.
Vi ska bli allt mer avtrubbade och återgå till det vi alltid har gjort. Vi ska tjafsa och käbbla, ta poänger och slitas isär. Varför säger inte Alex Schulman att vi måste ju enas kring en problemformulering som adresserar verkligheten så att vi kan göra någonting åt situationen? Varför säger han inte det för? Det hade ju varit så mycket lättare. Varför vill inte alternativrörelsen enas kring en problemformulering som faktiskt innebär att man adresserar det som utgör problemet? Varför är det så för? Vi ska enas kring att protestera mot bensinpriset, eller vi ska enas för att få trycka på knappar, eller vi ska enas mot ja, det ena än det andra. Men själva grundfrågorna, orsakerna, orsakssambanden, kausalsambanden, varför inte? Är man för dum, förstår man inte så här dags med hela världen som står och pekar, medan ursäkten konstaterar iskallt lakoniskt att det ser bara mer och mer märkligt ut helt enkelt. Och sett ur det perspektivet kan man ju säga så här att ja, det kanske är rätt många som har pantat in sig för hårt i det här. Det verkar inte bli så mycket kvar helt enkelt. Och vi ska nog inte sätta vårt hopp till de här som ja, på ett tidigt stadium kliver fram då i det här. Utan då att adressera rätt problemformulering. Det ska vi nog inte, jag ska akta oss för det tror jag faktiskt. I alla fall vara återhållsamma med entusiasmen. Ja, vi får väl se hur det blir med den saken. Stackars Jenny Norberg som vanligt. Hon får naturligtvis bära hundhuven här, hej vad det går. Och i USA så tornar det upp sig med dramatiken. Och det är val av en HD-domare som ska tillsätta den här Jackson. Ja, hon är, om inte en pedofilpropagandist, så är hon i alla fall en väldigt illa dold supporter till den typen av verksamhet. Det verkar jättekonstigt. Kan det ha att göra med Epstein? Kan det ha det? Ja, biolab, forskning, gensaxen och så vidare. Kan det vara någonting i det här? Jag vet inte, det kan det nog ha. Och de här kongressförhören då, ja, som har gått förra veckan då, de stundtals liknade politisk satir, men de övergick så småningom till rent telenovela. Jag vet inte vad Jenny, det är ett nytt ord som hon har uppfunnit där alltså, men ja, telenovella alltså då. Och när historien hann i fatt den stackars HD-domaren Clarence Thomas, hans eget senatsförhör 91 präglades av detaljerade anklagelser om grova sexuella trakasserier från en ung kvinnlig medarbetare vid namn Anita Hill. Utfrågningen där hon misstroddes och öppet förutmjukades leddes då av en viss senator Biden. Domare Clarence Thomas nekade alla anklagelser och blev bekräftad till högsta domstolen ändå då. Känner vi igen det här? Har vi hört det, sett det senare på något vis? Men som sagt, vad man ser i det här, det behöver ju inte nödvändigtvis vara sant. Det kan ju också bygga på att man faktiskt måste rota ur. Ja, rötterna alltså. Rota ur det här ordentligt på den djupa staten så att det inte finns sån korruption, sån infiltration i systemet. Det är det som är själva huvudändamålet. Det är alltså inte att vinna det här valet igen. Det är liksom inte poängen. Det kan man göra med andra människor och så vidare. Nu gäller det att röka ut det här skiten, sanera systemet helt enkelt. Det är vad det här handlar om. Jaha, och hans fru Virginia då ringde till Anita Hill och lämnat meddelande på hennes nuvarande hennes telefonsvarare där hon helt enkelt med helt egen logik uppmanade Hill att be om ursäkt. Anita Hill kunde dessvärre inte svara i telefonen eftersom hon var upptagen med att gömma sig från dödshot efter att ha vittnat under ed om vad hon har varit med om. Clarence Thomas har suttit i högsta domstolen sedan dess och som den mest konservativa av de här 9 domarna då. Hans fru hade fallit i glömska hos de flesta människor och missat dokumentären om Anita Hill där meddelandet spelas upp. Men utfrågningarna av Ketanji Brown Jackson hade knappt hunnit avslutas förrän Virginia Thomas återdök upp på scenen då.
i den här kulissen, eftersom hon enligt den kongresskommitté som undersöker den 6 januari-attackerna mot Kapitolium hade gjort sitt allra bästa för att ge Trump en andra presidentperiod efter att ha förlorat valet. Ja, det där är ju naturligtvis vad Jenny måste skriva, så det finns inte så mycket att säga om det egentligen. Även en partner till en mäktig domare har yttrandefrihet, men Virginia Thomas verkar ha varit ganska djupt involverad i att göra upp strategi och stämningar som skulle ogiltigförklara valresultatet för att åstadkomma detta. SMSar hon sina högt uppsatta kontakter bland politiker och jurister och Vita husets medarbetare, var bland Mark Meadows alltså i en. Och varför gör inte Mark Meadows någonting åt det här då? Ja, det kan man ju kanske misstänka för att vara därför att han är en del av den djupa staten. Men det kan också vara så här då, att om det här går ut på att exponera, skapa en optik, se till att det blir en bild som människor upplever, en bild som människor förstår sig på, människor som kanske inte kunde sätta ord på vad det här var för någonting, som man bara hade en känsla för, kanske får en klarhet i sina egna tankar kring det här. Och det är det handlar om alltså. Det är upplysning till ledning och vidare upplysning och ledning. Det här kan bara fungera om individen utvecklas i den meningen. Och därför måste det gå till så här. Det måste rökas ut så mycket det går faktiskt. Och när man säger så här att vi... Ja, det blir inga förhandlingar. Och det kan ju mycket väl vara så. Alltså att har man tagit kärnan jävligt tidigt i det här, och det har man ju alltså gjort, så finns det ju egentligen ingen anledning. Det som kan finnas som anledning, det är ju så att säga där man inte redan har allt. Där det finns ytterligare straffpåföljder som kommer kunna mätas ut. Där kan det väl möjligtvis föregå någon viss form av förhandling. Men det är ju ja, ytterligt oklart så att säga hur det förhåller sig. Och ja, Virginia Thomas diskuterar inte jobb med sin make hemma vid, påstås det då, har hon sagt. Juridiska etikexperter tycker inte att den förklaringen håller, utan säger att domare Thomas måste avstå från att döma i alla liknande frågor i framtiden. Avgår lär han inte göra eftersom han är utsett på livstid eller så länge som han själv känner för. Värt att notera är också att han nyss var den enda domaren som höll med Trump om att dokument från Vita huset inte skulle släppas till utredarna den 6 januari-kommittén då. Däribland det sms som Vita huset mottog från hustrun till en av domarna i amerikanska högsta domstolen. Och som sagt, det beror ju lite på hur man ser på det här hela upplägget. Det går alltså inte ut på att vinna valet främst och göra Trump till president. Det är det inte. Och Jennys avslutning här är faktiskt rätt bra alltså. Och ja, om vi tänker oss ur det perspektivet som vi just pratade om i det här. Ja, Virginia Thomas maktutövning är ett av de tydligaste exemplen under senare år på hur USAs styrelseskick fungerar i praktiken. Samma högsta domstol som avgör mål om valsystemet och i praktiken om vem som ska vara president har inte bara medlemmar med djupt politiska idéer utöver tolkningen av konstitutionen. En av domarna har dessutom en hustru som arbetar för att avskaffa ett demokratiskt valresultat till förmån för någon som regerar utan att vara vald. Inte riktigt som en gammal dammig europeisk kungafamilj alltså, utan med betydligt mer makt. Men just den här raden då, alltså, ja, till förmån för någon som regerar utan att vara vald. Vad menar hon? Den amerikanska militären hade tydligen fått besök då i Polen av underlivsporslinet. Han hade mask på sig, de satt ner. Utan mask. Det var inte som när Donald Trump var där. Nej, det var inte. De vet. De vet vem som bestämmer. Det vet Jenny tydligen också. Det är tydligen ja, någon som regerar utan att vara vald. Konstigt. Men blev Joe Biden vald? Ja, det blev han. Han blev vald av elektorerna. Det blev han. Men blev han vald på folkviljan? Nej, det blev han inte. Och där står vi.
Och den här maktdelningsprincipen man har i USA och i hela västerlandet. Utom i Skandinavien. Mm. Man har en verkställande, lagstiftande och dömande del i det här. Vad har vi? Folksuveränitetsprincipen. Jo. Ja, men det är bra. Vad kan gå fel? Ingenting naturligtvis. Och dessutom har vi vår fabulösa utnämningsmakt. Vad kan möjligen gå fel ur det perspektivet? Det är ingen risk för korruption där inte. Därför vi har en liten separat instans, eller så kallar det för, som kallas för elefantkyrkogården, där sparkade generaldirektörer blir nya generaldirektörer, förvandlas liksom sådär. Mm, det är konstigt. Märkligt. Det handlar om det svenska rättssystemet, sa Robert O'Brien. För detta säkerhetsrådgivare till Donald Trump. Ja, det tror fan att det gör alltså. Det tror fan. Jaha, att prata med Moskva är nödvändigt för att lösa krisen i Ukraina, säger presidentens talesman. Och den turkiska presidentens talesman Ibrahim Kalin är det den handlar om alltså. Och Turkiet varnar för att bränna broarna med Ryssland. Och att isolera Moskva, det är inte aktuellt. Liksom, måste höras på ett eller annat sätt. Tjänstemannen gjorde kommentarerna på söndagen under öppningssessionen för Doha-forumet där. Om alla bränner broarna med Ryssland, vem ska då prata med dem i slutändan? Alltså, frågade då den här Kalin då retoriskt. Samtidigt uppmanar han internationella ledare att stödja Ukraina med möjliga medel så att landet kan försvara sig mot den pågående ryska offensiven som inleddes i slutet av februari. Den ryska ståndpunkten måste ändå beaktas då, betonar han. Och som sagt, det är ju klart att om det är en offensiv så måste ju det, om det är ett invasionsförsvar, då måste ju man, det kan man inte acceptera. Men frågan är om det är det att då så att säga grupperas i en sån här kittelformation för att innesluta då miliser och de eventuella reguljära enheter som finns kvar, eller om det är något annat de håller på med. Ja, det kan man ju fråga sig. Och det här kan inte ta så lång tid, för det blir tråkigt där inne, helt enkelt. Det blir ruskigt dålig stämning i leden faktiskt. Stridsmoralen går ner. Och man kan ju säga så här, alltså där har man ju en viss poäng i det här med stridsmoralen ändå, därför att de är ju medvetna om sin egen roll där. Och man har väl, som i alla fall vad det verkar, inte en massa störningsenheter som gör att de inte kan kommunicera. Och i så fall är de ju medvetna om vad som sker på utsidan. Och det kan man ju säga, det är ju en vettig grej att göra då som del av den psykologiska krigföringen. De vet ju att det här med Kadyrov lös på nätterna och kvarstannar på platsen, det är liksom inget alternativ som gynnar egennyttan då, om man säger. Det har en klar tendens att bli tråkigt och dålig stämning då. Och att de här gömmer sig då bland människor som flyr i de här korridorerna naturligtvis också. De gömmer sig för övrigt alltid bland civilbefolkningen, kvinnor och barn och såna här grejer. Så det här med stridsmoralen alltså. Mm. Det har gått långt. Det här svenska medier lånar sig som skit. Det kan man fan säga alltså. Ja. Och man har också uttryckligen vägrat att leverera sina rysktillverkade S-400 missilsystem för att stödja den ukrainska militären. Medan den potentiella överföringen uppenbarligen är utbyte mot att Washington levererar F-35 stridsflygplan och amerikanskt tillverkade luftvärnssystem har rapporterats flitigt av västerländska medier. Då har turkiska topptjänstemän sagt att det inte är på bordet helt enkelt. Och de säger att det här är en klar färdig affär för oss. Alltså, det är vår egendom att tjäna vårt försvar. Och så är det med den saken, sa Recep Tayyip Erdogan tidigare den här veckan. Och Ankara har stängt turkiska havets, sundet och så förbindet Svarta havet på spåren med Medelhavet och Egeiska havet med hänsyn till bestämmelser 1936 års Montreux-konvention. Enligt avtalet kan det stänga sundet för militära fartyg från vilken nation som helst i ett krigstillstånd såväl som när den upplever sig vara under överhängande attack. Varken Ryssland eller Ukraina har dock formellt förklarat sig i krig alltså. Ja, det är konstigt. Varför har de inte gjort det?
Och varför lever Zelensky överhuvudtaget ens? Ja, ja. Ryssland har nu krävt att Ukraina officiellt förklarar sig vara ett neutralt land som aldrig kommer att gå med i NATO. Kiev insisterar på att den ryska offensiven är helt oprovocerad och förnekat påståenden att den planerade återtar de två republikerna med våld, som vilket då Ryssland hävdar innan man sätter igång den här insatsen för att minska lidandet och död i till exempel Donetsk och Lugansk områdena och även på Krim då. Ja, lite lacho. Storägare nekar alltså Ericsson ansvarsfrihet. Det handlar om Gardell alltså. Och den som inte har uppväxt eller uppfattat att han är investorhora, ja, får väl tänka om. Å andra sidan så är det ju inte så svårt att pressa Gardell nu för de som motverkar den djupa staten. Det är ju på inga omständigheter. Så om vi tittar till exempel på det här med BlackRock och så vidare, så det finns ju, ja, den här Thiel då till exempel, den här Larry Fink och Hans Westerberg också på Verizon där, finns där också, han sitter där också. Han kom från Ericsson 2016, blev han ordförande i Sveriges olympiska kommitté, och 18 så hittade han det där jobbet på Verizon. Vad gjorde Donald Trump under den här perioden? Kan det hänga ihop? Kan det vara planerat? Ja. Tänk om det skulle vara planerat. Alltihopa. Fram till 16. Westberg. Finns han inblandad då på något vis i någon sån här sammanhang där de har hållit på med svarta pengar nu igen och tvättat? Kanske han har finansierat saker. Syrien kanske. Hur var det där i början med Ericsson? Är det enda? Nej, det är det inte. Ja, vem vet, kanske hänger upp. Kanske det, kanske. Jaha, Ukraina. Ryskt agerande vid Tjernobyl. Ja, hot mot miljontals då naturligtvis. Och jag vet inte vad man ska säga om det här. Kanske vill man inte att innehållet i den här sarkofagen ska så att säga hamna i ljuset av verkligheten och exponeras. Kanske är det konstigt. Kanske handlar det om att man har använt uran och försöka anrika det på något vis. Skapa plutonium kanske. På något vis. Kan det vara det? Ja, det lär ju visa sig. Ukraina menar i alla fall att ryskt agerande vid Tjernobyl hot mot miljontals människor. Alltså, Ryssland transporterar och gamla och dåligt omhändertagna vapen i närheten av ockuperade kärnkraftverket Tjernobyl som något som i värsta fall kan leda till skador på sarkofagen runt reaktorn som skadades vid kärnkraftkatastrofen 86, säger Ukrainas vice premiärminister Irina Verechuk i ett uttalande på Telegram enligt BBC då. Och BBC är ju någonting som lyder under Red Bee, och Red Bee är ett dotterbolag till Ericsson, för de som inte visste det. Men det borde ni veta vid det här laget. Rysslands oansvariga oproportionerade agerande utgör ett allvarligt hot inte bara mot Ukraina utan mot hundratals miljoner europeer. Ja, vad ska vi säga? Det är fantastiskt. Ja. Vereshchuk säger även att Ryssland förhindrar brandmän att bekämpa ett antal bränder i området. Jaha. Är vi säkra på det verkligen? Är det så det ser ut? Det lär ju visa sig. Det lär visa sig. Helt jävla säkert. Och som sagt, det här spelet om amerikanska presidentskapet har alltid varit en i det närmaste helt svensk angelägenhet. Det visar sig med en bedrövande tydlighet om man börjar titta lite närmare på det här. Det är helt otroligt alltså. Och den här Lyndon B. Johnson till exempel, vad gjorde han för någonting? Alltså, ja, konstigt alltså. Det är mycket märklig historia måste man väl säga alltså. Och om man tittar på vad han gjorde sammantaget, och liksom, vem gynnade det här? Vad var det för någonting egentligen?
Ja, några som gynnades var märkligt nog de samma gamla vanliga som alltid. När det gäller då bröderna Dall och deras samverkan med det här, så är ju liksom inte det någonting som vi behöver diskutera så där ända in i helvete mycket längre. De kände varandra, som vi brukar säga. Lite grann. Men den här Lyndon B. Johnson, han var ju mycket speciell. Alltså, han var USAs 36:e president från 63 till 69 alltså. Och han var då, hade då tjänstgjort som USAs 37:e vicepresident under åren 61 till 63 när alltså Kennedy blev mördad. Han är en av endast fyra personer som tjänstgjort på alla fyra federala ämbeten, och alltså representanthus, senator, vicepresident och president. Alltså, det är en sån riktig lirare alltså. Och jag vet inte, om man tittar och läser igenom hans wikisida, så är det ju, ja, han tillfrågade, alltså det är klart att Kennedy sa såna här saker som att han skulle slå sönder CIA i miljoner delar, så att de skingrades för vinden, om han inte hade bättre koll än att han tog Johnson. Det måste vara inget bra helt enkelt, alltså obra. Det är oskickligt beteende skulle man kunna säga. Det var ju en viss naivitet i det där, eller ja, i alla fall ingen riktigt bra bedömning av verkligheten just för tiden helt enkelt. Och ja, Johnson övertog presidentposten efter mordet på John F. Kennedy den 22 november 63 alltså. Och ja, körde fram till 69 då här, och det här är ju speciellt alltså. Och man kan ju säga att det blir rätt uppenbart om man tittar vad till exempel den här Gerald Ford då är för någon, som hamnar efter Nixon. Det där fram till 77 alltså, när Jimmy Carter kommer. Och sen kommer Reagan. Det här är ju väldigt, väldigt märkligt. Det skulle inte vara beräknat. Och sen kommer buskarna. Och de sitter ihop som 45. Med samma jävla intressen bakom igen alltså. Det här har ju inte varit någonting i den ren jävla Arsenalsgatan. Arsenalsgatan 8C angelägenhet. Det sades ju det, att det fanns ju alltid någon från familjen som åkte dit alltså, och övervakade varje presidentval. Konstigt. Verkar vara jättemärkligt. Den verkställande handen måste ju för all del ha klart för sig vilken hand som föder den. Det var ungefär som Bertil Torekull kan man säga, som var chefredaktör för Svenska Dagbladet, och som inte förstod att uppfostra journalister till att förstå vilken hand som föder dem. Lite så va. Och efter mordet på John F. Kennedy i november 63 valdes alltså dåvarande kongressmannen Gerald Ford av den demokratiska presidenten Lyndon B. Johnson, som efterträdde Kennedy, för att ingå i den så kallade Warren-kommissionen. Och där tror jag vi är så att säga framme vid slutsatsen på Gerald Ford, men okej då, vi kör då. Som granskade och drog slutsatser av presidentmordet. Kommissionens slutrapport lades fram 64. Under 90-talet fick Ford frågan om han kände Kennedy personligen, svarat ja, en väldigt bra vän till mig alltså. De tjänstgjorde samtidigt i representanthuset, var båda framstående medlemmar och senare ledare för sina partier och samarbetade ofta då i sina roller. Vice president Spiro Agnew avgick 73 på grund av anklagelser om skattebrott och mutor under sin tid som guvernör i Maryland här, och som ledde till det 25:e tillägget i konstitutionen för första gången används för att tillsätta ny vicepresident. Det 25:e tillägget ger presidenten makten att nominera ny vicepresident som därefter ska godkännas av båda husen i kongressen. Det gav det demokratiska partiet, som hade majoritet i både senat och representanthus, makt över utnämningen. Talman Carl Albert sa att de inte skulle gå med på någon annan än Gerald Ford då, till vicepresident. Gerald Ford var då gruppledare för republikanska representanthuset, republikaner i representanthuset. När president Richard Nixon året därpå, alltså det var 73 alltså, när han införde DA, sen kom det 74, och då lämnade han då in sin avskedsansökan grundad på Watergate och blev Ford president. Alltså det här var ju riggat sedan 100 år tillbaka alltså. Det var ju liksom inte någon diskussion om någonting annat. Och det här är bara öppna Wikipedia-uppgifter. Det gäller bara att förstå kontexten.
De kände ju varandra. Det står ju innantill. Det här. Och den ena sidan, den ena parten, hade inte någon kontroll på hur den djupa staten egentligen såg ut i grund och botten. De trodde väl kanske på myten om att ja, det var USA som var den ledande historien. Man förstod sig inte på det här med det moderna krigets utseende. Man förstod inte det här att det är informationshantering som är 80%, det är ekonomin som är 15%. Den här kinetiska militära verksamheten är ju möjligtvis 5%. Mm. Sådär. Och ja, mycket speciellt skulle man kunna säga. Det faktum att han inte valts till vare sig president eller vicepresident i föregående presidentval gör honom unik bland USAs presidenter. Han hamnar på posten på grund av en serie händelser. Står det alltså på Wikipedia. Han blev aldrig vald. Men blev president i alla fall. Det ser fan ut alltså. Det ser tursamt ut alltså. Tur är när omständigheter kommer till förberedelser. Och nu är jag ju extremt tacksam över att vi kan börja hålla på den nivån. Alltså, för nu jävlar blir det mycket svårare att tro att det här är tillfälligheter eller då händelser. Ja, det är händelser, men det var inte otur, om vi säger som så, för den djupa staten. Det kan man inte påstå alltså. Jaha, man har kommit på nu här att ja, miljarder av GMO-myggor är förberedda för att bli utsläppta i Kalifornien. Och återigen, den här gamla jävla handboken från, som finns på varenda jävla militärskola i princip. Mm, i ABC-tjänst. Det här med biologiska vapen alltså. Atom, biolog, kem, ABC. Mm. Det är liksom, det, vad ska man säga, det är ju standardförfarande med fästingar och parasiter och myggor och så vidare. Men om man håller på med evigheter utan gensax. Vetet, hur gjorde man med det då? Det var bara korsbefruktningar och grejer hela tiden från början. Det där var inte alls gammalt, nej. Arne var visserligen orolig för effekterna av vad den här gensaxen skulle se till med dopingsammanhang. Vi kan säga så här att Arne anar nog att det här skulle komma till allmänhetens kännedom. Mm. Tror jag. Jaha. Zelensky överväger nu helt plötsligt neutralitet, och det har han gjort en stund, men nu skriver i alla fall SVT om det, och det är ju totalt oväntat naturligtvis. Och varför är han inte död liksom? Han är ju närmast den definitionsmässiga grunden för militär intervention av denna modell alltså, ungefär som med Saddam Hussein alltså. Mm. Konstigt. Och det här med släcka ner informationsflöden och sådär. Och överraskningsmomentet och sådana grejer alltså. Det är någonting konstigt med det här alltihopa. Faktiskt. Mm. Sanningen är väl, eller verkligheten är nu den, att Ryssland måste ha Zelensky. Ungefär som de måste kontrollera Zelensky alltså. Ungefär som amerikanerna måste kontrollera Saddam Hussein för att han inte ska bli utlämnad tillsammans med sina söner. Så är det också. Och det får man inte glömma bort nu alltså. Det är viktigt att komma ihåg. Mm. Och den här kontrollen har man naturligtvis gjort genom att kontrollera Kolomoisky. För Zelensky kommer från TV-bolag som kontrolleras av Kolomoisky. Mm. Och de här inspelningarna han har gjort, det är ingen slump. Nej, inte en chans. Inte en jävla möjlighet alltså. Jaha. Och när det gäller det här neutraliteten då, så ja, han öppnar då för kompromisser i förhandlingarna med Ryssland, en fråga vad det gäller då ett Ukrains medlemskap i NATO. Samtidigt uppmanar Turkiets president Recep Tayyip Erdogan till eldupphör i samtal med
Vladimir Putin. Sent på söndagskvällen kom flera utspel i den pågående diplomatin under Rysslands invasion av Ukraina. Invasion alltså. Ja, bland annat i en längre videointervju som Zelensky har gjort med ryska journalister. Två av frågorna i intervjun rör Ukrainas framtida neutralitet och statusen för områdena i östra Ukraina. Jag kan förstå den här punkten om neutralitet. Detta diskuteras och vi granskar det noggrant, säger Zelensky till AFP. Ett av Kremls huvudkrav har varit att Ukraina inte ska öka sina kontakter med försvarsalliansen NATO. Tidigare har Moskva jämfört Sverige och Österrike status som neutrala länder. Jämfört med dem då alltså. Och Ryssland har pekat på att den svenska linjen som ett föredöme ofta definierat den som neutralitetspolitik utan att nämna den så kallade solidariska säkerhetspolitiken eller de nära samarbetet mellan Sverige och NATO. Vad säger det där egentligen? Man kan säga så här, det skulle i alla fall kunna betyda att man har helt klart för sig vad USA och den där som inte är vald, som ändå regerar, anser om den här situationen. Så kan man säga. Men man får ju spara det godaste till sist. Det spar vi till de stora barnen, som man så vackert plägar säga. Ja. Jaha, och ja, Zelensky diskuterar också den framtida statusen för områdena kring Luhansk och Donetsk, då ofta kallas Donbass då, i östra Ukraina där krig har pågått de senaste åren då. Rysslands duma och president Vladimir Putin har på egen hand utropat områdena till självständiga områden då, och beslutet har förkastats som ogiltigt av en stor del av omvärlden, fast de har faktiskt röstat om det. Men ändå då. Zelensky säger i intervjun att han förstår att det är omöjligt att tvinga bort Ryssland helt från Ukraina och att det skulle leda till tredje världskrig. Säkerhetsgarantier och neutralitet, kärnvapenfri status för vårt land. Vi är beredda att gå med på det här, säger Zelensky i intervjun. Förhandlingar i Turkiet. Zelensky säger då att han inte tror att områden som ockuperas av ryska trupper kan återtas genom strid, då det skulle leda till ett tredje världskrig. Detta inkluderar områdena alltså i öster. Och de har ju kontrollerat det sedan 2014. Den ryska mediemyndigheten uppmanar ryska medier att inte sprida intervjun med Zelensky. Och det, som sagt, man måste ha Zelensky här nu. Och signalerna från Kiev kommer inför nya förhandlingar där Turkiet och president Recep Tayyip Erdogan kan få en roll som medlare. Erdogan uppmanar till eldupphör i det här då. Och han hoppas att det humanitära läget förbättras. Och ja, Turkiets utrikesminister uttrycker sig så här på Twitter: vi hoppas att de här mötena ska leda till ett hållbart eldupphör och skapa möjlighet för fred. Parterna ska alltså mötas i Turkiet i början av den här veckan då. Det är ju den här veckan vi är i nu alltså. Ja, det är ju lite speciellt, det får man ju ändå tillstå. Och Ryssland behöver alltså Zelensky på plats i Ukraina för att göra den politiska lösningen möjlig, och det har möjliggjorts genom att man kontrollerar Igor Kolomoyskij i det här. Och det är helt säkert att den djupa staten har gått på det här big time alltså. Helt säkert. Så det är som det är med det. Jaha, och som sagt, det här med Mark Meadows och den här frun till Clarence Thomas där, det är ju som det är alltså nu. Och det måste vara så. Det här, juristkåren är vad den är också. Det ska man ha klart för sig. Och ja, det är ingen slump att pedofiler dras till yrken där det finns barn. Om vi säger som så. Exakt samma sak gäller för jurister. Naturligtvis. Och för poliser, och för militär, och för präster, såklart. Mm. Och att man skulle ha en karaktärskattning på de här, inom de här områdena, det är bara att glömma. Det finns inga områden som är så utsatta för politisk teater som de här mitokärringen på Must. Ja. Det är som det är här alltså. Så bara för att ta ett exempel. ÖB i Pride. Och så vidare. Kapten Klänning som polis.
som kvinnosakspolis. Ja, vilken jävla tillfällighet. Det är inte alls för att underminera de verksamheterna. Det är inte alls så. Det är ingen som har tänkt så ens. Nej, då vet ju vi det. Vad fint, tycker jag. Och som sagt, Hollywood har haft någon form av gala då. Är det Oscars eller? Ja, och som sagt, det här är samma gamla vanliga jävla Hollywoodsoppa. Eller såpa kanske det heter då. Ja, och vi minns vår Tucker Carlson, vi minns kommunismen, vi minns etableringen av den här rörelsen, vi minns uppkomsten och framväxten av det kalla kriget. Vi minns presidentkampanjerna, vi minns presidenterna. Vi minns Washingtonförhandlingarna, vi minns Boschaffären. Vi minns Koreakriget, vi minns Josef Stalin, vi minns accelerationerna av det kalla kriget 53 och försöket 61 av Allen Dall. Och vi minns mordet på Kennedy, vi minns Warren-kommissionen. Men det sitter inte ihop, inte alls, inte det minsta. Det är visserligen samma personer, men de känner ju inte varandra, inte någon av dem i det här sammanhanget. Det är ju bara så. Då är man konspirationsdåre. Ja, vad ska man säga? Det är ju tråkigt för Carl Bildt kanske sådär. Det går inte så bra helt enkelt. Och möjligtvis så har väl han fattat då någonstans att han bara, eller har skitit i det blå skåpet lite grann alltså. Och ja, som sagt, han styrker ju bara det där att det här med att maten håller på att ta slut och ammunitionen är liksom borta och ja, nu är det som det är helt enkelt. Nu knackar verkligheten på dörren helt enkelt. Ja, och mellan då 2000 och 2019 betalade Ericsson 2,5 miljard till revisionsbyrån PwC då, och som anlitas av aktieägarna för att granska verksamheten. Och det kan ju möjligen vara liksom att det här är jävligt dåligt gjort alltså, men det är också lite jäv då kanske, inte bara jävligt då. Och ja, det finns ju en André Wallenberg i sammanhanget där naturligtvis på PwC. Det är ju snudd man undrar. Är det övertydligt kanske? Ja, det kan man ju säga. Det tycker jag nog. Mm, det kan, tänk så det kan bli, ja. Precis. Och när då Michael Flynn är på X22 alltså, som är en alternativkanal i USA, så är det trots allt så att han har varit nationell säkerhetsrådgivare, även om det var väldigt kort tid alltså. Men det här var ju så att säga planerat sedan väldigt, väldigt lång tid tillbaka. Så det spelet med den ryska ambassadören, det får vi nog se vad, så att säga, i säck innan det kommer på sig. Det också, det här går ut på att exponera den djupa staten i det här. Det har inte varit någonting annat sedan många, många decennier sedan. Och det är ju klart då att man från amerikansk sida blir tvungen att förhålla sig till den verklighet som råder när det gäller opinionsbildningsklimatet. Man kan alltså inte göra lite som man vill, så där som vi gör ibland. Men sen så får ju vi kan ju inte stänga av dem. De kan ju lätt stänga av oss. Och gör ju så när de tycker att nu får ni fan hålla er på mattan här alltså. Det där är det inte läge för just nu. Vi tar inga hakkors från ASEA och såna här grejer. Det skiter vi i nu helt enkelt. Nu koncentrerar vi oss på rätt saker istället. Punkt. Och så. Ja, det får man ju acceptera att de gör ju så. Det är ju liksom ett ganska stort folkbildningsprojekt. Kan inte ha någon som spretar. De som ändå håller på med skit liksom rakt av, de kommer ju att klara sig liksom i någon mån. Eller man tar ju på sådana också för syns skull naturligtvis. Men i övrigt så börjar det bli lite märkligt då med de här alternativ i sådana här. Men ja, man får gå lite i takt helt enkelt. Och ja, men nu är man uppe i full fart här. Antivaxarna, den senaste svängen här, det är att antivaxarna är då, ja, som säger, russo, ja, eller putinister, så kan vi säga. Och det är ju lite sådär, och i Tyskland är det naturligtvis väldigt sådär, och man får nog nästan anta att det här har koordinerats som det gör nu, bara för att exponera till exempel journalister. Att exponera de politiker som hela tiden, jag ska säga, drar en lans för att verka för den djupa staten. Det är bara så alltså. Och inget annat. Jaha.
Ja, vad ska man säga? Tyska politiska partier, medier och de flesta andra tyska står enade i solidaritet med Ukraina, medan antivaccinationsspektrat stödjer Putins Ryssland. De tror att medier förmedlar samma slags falska nyheter och felaktiga bilder av kriget som de påstår att de gjorde under pandemin. Att den ryska invasionen inte skulle vara något annat än en iscensatt vilseledning, att kriget fabriceras av eliter i väst för att hålla världen under kontroll. Süddeutsche Zeitung undersökning visar även på en avsevärd ökning av användandet av emblematiska science fiction termer som New World Order, Great Reset och Deep State, som syftar på ett nätverk av eliter som påstås vägleda västs regeringar och institutioner. Begreppsapparaten om den djupa staten och de mörka krafterna som fungerar som propaganda under pandemin anpassas nu till nya data från kriget i Ukraina. Inläggen kompletteras med lögner om att amerikanerna utvecklar biologiska vapen i ukrainska laboratorier och att kriget inte skulle vara något annat än en täckmantel för de här laboratorierna. Jaha, nu förstår vi inte riktigt så. Om Ukraina har vänstfinansierade biokemlab, så ja, vadå? Det här kriget, de menar kanske då att det skulle vara det här, den operationen är alltså egentligen någonting som riktar sig mot de här biokemlabben, som formulerar sig där lite märkligt, lite fluffigt liksom då, om man så säger. Ja, men så. Ja. Ja, alltså det är ju konstigt alltså. Det är bara märkligt alltså. Ja, som enligt konspirationsteorin bland annat skulle framställa virus likt covid för att hålla läkemedelsindustrin i rullning. Efter en prövande pandemi tar sig polariseringen i Tyskland nya uttryck. Flyktingar från Ukraina är välkomna, men högerextrema AFD kräver nu att syriska flyktingcentra ska tömmas och förordnar en flyktinghierarki baserad på ursprung. Det är lite som Sverigedemokraterna eller ja, Alternativ för Sverige, AFS där, samma. Men de är ju väldigt kritiska mot globalisterna, det är klart alltså. Och nynazisternas hårda kärna som parti, det är alltid hård kärna i de här nazistgängen alltså. Det är en hård kärna, annars är det bara mjuk kärna, så skulle det inte bli något trovärdigt. Alltså det är farligt det här med den kärnan alltså. Ja. Det är dritt vek alltså då, tredje vägen. Uppmanar tyska ungdomar att åka till Ukraina och slåss på den ukrainska sidan. Deras mål är att etablera en extrem nationalistregim i Kiev. Man kan ju säga så här att vem som finansierar det här gänget då, alltså med den här dritte vek då. Ja, vem kan det vara? Jag vet inte. Vem kan det vara? Det skulle inte kunna vara just Soros, för han är jude. Nej, han var ju med i arresteringsprocessen. Ja. Fast han sa att han var jude och sådana här grejer. Ja, och Kolomoisk är också jude. Men han är både svastika och kippa samtidigt. Det är lite kul alltså. Ja. Som sagt, det ena är det ena och det andra är det andra. Jaha, enligt inrikesministeriets uppgifter har dock bara en liten nynazistisk grupp rest från Tyskland till Ukraina. I skrivande stund har ingen undersökning gjorts om hur många tyskar som tror på lögnerna. Men demonstrationerna kan ge fingervisning. Rätten att gå ut på gatan och uttrycka sitt missnöje är som bekant en del av den liberala rättsstaten. När tokfransarna skanderade om corona kunde jag skaka på huvudet och gå förbi. Alltså inte längre då i Svenska Dagbladet. Jaha, vad ska vi säga? Fantastiskt. Imponerande. Ja. Sådär. Ja, svenskarna ligger ju dåligt till det här med cyberattacker. Alltså, Sverige är väl rustat, men med ett halvskruttigt försvar av infrastruktur som elsystem. Och vem som kontrollerar den här infrastrukturen i olika sammanhang, den som är viktig för samhället, det är ju liksom ja, konstigt. Alltså. Och hur kommer det sig att man inte har kommit längre i det här? Att det fortfarande ligger så? Om det är så viktigt, för som vad gör man på MSB då till exempel? Det har man inte tänkt på riktigt. Nej. Konstigt. Och när man lägger om allt det här på de här sätten man har gjort det. Och det här ligger ju ändå i tidsramen för, om man ska säga, Donald Trumps mandatperiod. Kan det vara planerat det här verkligen? Kan det inte vara det? Ja? Man vet inte. Nej. Vi får se helt enkelt.
Ja, det är risk för cyberattacker hur som helst. Och man borde väl kanske ha ändå liksom i någon tillräcklig utsträckning omfattning borde man kunna lägga på. Men det kan man tydligen inte. Och ja, men man kunde kanske tänka sig att de har ju ändå den globala kontrollen över rätt många länder i det här. Alltså. Mm. En enskild part alltså. Ja, vad kan det vara? Kan det vara ett skolande exempel kanske? Kan det vara det? Det kan det kanske vara. Vet ju inte riktigt. Mm, dagens PS. Jaha. Ja, det här med Oscarsgalan då, Will Smith, är ju lite halvjönsigt skulle man kunna säga. Bara. Det behöver man inte ens kommentera längre. Faktiskt. Men som sagt, det är ju lite speciellt med den här Virginia Thomas, alltså frun till Clarence Thomas. Det är ju speciellt. Alltså det är uppe på Fox News och så. Så kan inte det vara så, dröja så. Och Jenny Norberg har ju tagit fasta på det där. Mm. Och när hon är ändå inne på det så är det ju faktiskt i Virginia Thomas sammanhang då. Det handlar ju om de vattenstämplade poströsterna som saknar vattenstämpel. Det är ju inte så bra alltså. Det är lite tokigt. Och sen är det där med de här postlådorna då som samlar in de här. Det har ju varit lite tok där också, lite grann. Det har det varit. Prova med en Atlant. Ungefär. Ja, ja, det är klart att det blir som det blir i den meningen då. Ja. Man kan ju konstatera att hon går inte att avfärda som någon knäppjök i det sammanhanget. I alla fall en sån här dåre då, eller konspirationsteoretiker i så mått då. Jaha. Och man skolar de ukrainska barnen i nazism. Jag vet inte vad man ska säga egentligen. Kanske de här underrättelsetjänsterna som motverkar den djupa staten nu. De kom aldrig på att de skulle infiltrera den där nazismen. Nej, så jaha. Ja, ja, de kanske har gjort det redan. Ja, ja, så kanske. Det kanske de har, ja. Ja, ja. De kanske har folk i fler länder. Sådär, alltså. Än Ukraina. Jag vet inte. För att hålla koll på de här. Kan det vara möjligt? Att svenska Säpo, det är nog helt säkert. Fast det finns nog någon som har infiltrerat det för att hålla koll på svenska Säpo också. Det är så att säga grej. Så är det. Helt säkert. Ja. Jaha, Expo säger att alltså bataljonen inte är några hjältar och det är då bättre sent än aldrig om det ens är det med avseende på Expo, vad det är för någonting. Och det här har ju hållit på några veckor nu och ja, det här har ju påtalats från en rad olika håll att det här är ju liksom en teater och ingenting annat. Och Expo är ju också en jävla teater, och men en jävla billig buskisteater som... Ja, man ska väl säga bara i det närmsta efterblivet, intellektuellt efterblivna människor tror det allra minsta på alltså. Det är ju en skock riktiga löss och ingenting alltså. Annat är bara så alltså. Naturligtvis har de fått finansiering av Open Society Global. Alltså om det hade varit någon möjlig mening i det här så hade de ju inte tagit emot det naturligtvis. Utan de har ju skickat tillbaka det med vändande post. Alltså de måste ju förstå att det här kan ju komma att verka otroligt förklenande för deras eget vidkommande. Och det skulle nog inte heller vara särskilt lämpligt att Daniel Sachs med sin politikerskola, där man skolar politiker. Jag vet inte hur man ska tydliggöra korruptionen bättre, men ja, vi får väl säga så här. När den bildades så var det i alla fall stacklat och klart. Det är helt säkert. Det är helt jävla säkert. Och längden då, eller avståndet då mellan honom och hans syster där, det kan ju inte anses som överväldigande alltså. Nej, det kan det inte göra. Ja, ja, det är lite trevligt sådär. Och det här är ju, som vi har sagt vid den här föreläsningsturnén då, den här bilden som vi har gjort för massa år sedan där. Och ja, det är som det är nu. Helt enkelt, och det kommer att bli som vi har sagt, eller det blir ju som vi har sagt, som alla kan konstatera, och det är ju alltid lättare då när man folk ser det sådär. Och som sagt, återigen ett stort tack för den här turnén, ni är fantastiska alltså, det måste jag säga. Ja, överväldigande faktiskt, den entusiasm som det här för med sig, det betyder mycket, inte bara för mig eller Conny, utan för alla faktiskt. Det är grejen alltså.
Det är grejen att människor förstår och utvecklas. Det är prylen i det här. Ja, vad ska vi säga mer då? IS tar på sig dåd i Israel och det är ju lite speciellt alltså. Ja, det är två personer alltså som har då gjort något, ja, så att säga. Två män som polisen kallar terrorister öppnade eld på en gata i staden Hadera, en specialstyrka, råkade faktiskt finnas i närheten och efter en kort skottväxling sköts angriparna till döds, säger polisen. Ja, det kan man ju, det här, gärningsmännen var israeliska medborgare, skriver Harris. Men i de här sammanhangen så säger Benjamin Netanyahu så här också, ska vi minnas att Israel är ingen demokrati, alltså har aldrig varit det. I Israel har alltid den djupa staten bestämt. Så är det ju. Så de här som sköts, alltså, eller rättare sagt de som började skjuta, rättare sagt. Mm. Och de som sköts också för all del. Mm. Det var nog, som man sagt, säger, i säck innan det kom på sig det där. De fick göra jobbet själva, så att säga. Ja, ja, men det brukar ju vara så i sådana här sammanhang, i den här tiden på spelet. Jaha. Ja. Vem är det man bråkar med egentligen i det här då, undrar Global Times i Kina. Och eftersom covid misslyckades med att producera den stora depressionen och räknade med, så övergår till fas 2, alltså ett krig då. Men det där går ju så där, alltså det vet ju, alla vet ju att det här är teater, alla vet vad det här beror på, alla vet att det här beror på att systemet är skuldmättat, det beror på den ackumulerade räntekostnadstillväxten, det beror på att det börjar på att bli likviditetsbrist i realekonomin som då dräneras på likviditet på grund av, ja, deflation då. I det här, och för att pengarna går in i den finansiella delen av ekonomin. Så, ja, skuldmassan är för stor alltså. Och ja, USAs president Joe Biden avslutar sitt besök i Europa på lördagen. Under 4 dagar har han rest runt och engagerat sig i intensiva diplomatiska händelser med fokus på Ukraina-krisen och... Ja, han deltog i toppmöten för NATO, G7 och EU, men efter så många toppmöten i syfte att stärka rollen som den så kallade transatlantiska alliansen lades ingen egentlig åtgärd fram för att främja fred och samtal, inte ens ett offentligt uttalande. Med andra ord kan vi väl nästan dra sig ut så att det gick väl så där då. Men å andra sidan så kanske andra länder också har gjort den här upptäckten som... Så många har gjort alltså, att det verkar inte precis som, till och med Jenny Norberg på SvD börjar då prata om den där som styr där bakom egentligen, som inte är vald. Och det verkar på något vis som att den amerikanska militären nu hintar om att allt är inte som alla tror. Alltså det är på ett annat vis det här, och det kan ju ha att göra med det här valet. Så må ju han vara vald av vilka jävla elektorer han vill alltså. Men han är inte särskilt bra på att spela boll. Alltså han har ingen fotboll helt enkelt. Han har nog snarare fotboja om man har någonting. Ja, sådär alltså. Jaha. Däremot motiverade Biden förstärkningen av sanktioner mot Ryssland och sträva efter att förhindra att hans europeiska allierade faller tillbaka i den här frågan alltså. Och som då straffar dem själva. Och då får man ju, som vi har sagt hela tiden, att de får ju beundra underlivsporslinet för hans ihärdighet och framgångar i att, så att säga, fjärma eller se till att gå ifrån Europa i det här, öka avståndet emellan. Alltså att, ja, de är, ja, Europa tycker liksom det var inget bra med Joe Biden helt enkelt. Och som sagt, vi har sagt det några gånger när det gäller då EU, när det gäller, ja, det brittiska samväldet, när det gäller... Atlantpakten och så vidare det här, och Israels nuvarande form. Och det här är ju det som vi, liksom, vi är nere vid då, så kvintessansen eller det här destillatet destilleras ner till att nu är det ju där vi studsar hela tiden, och det är vi har, vad vi har sagt att egentligen det här ska mynna ut i, och nu kan alla se liksom att det är där vi hamnar. Och då får vi säga allihopa samfällt, vad var det vi sa så här? Nej, det ska vi inte göra, för det är helt kontraproduktivt faktiskt. Det blir ingenting bättre, utan vi får faktiskt försöka upplysa till ledning och vidare upplysning här. Och nu är det viktigt det
Alltså, nu gör vi det ordentligt, för det här ska inte bli några jävla tokerier som gynnar de som redan har tjänat på den här jävla dåliga situationen under jävligt lång tid. Alltså. Ja, vad ska man säga? Som initiativtagare till Ukraina-krisen försöker USA trycka ner hela världen med, i sin enorma fälla. USA har lockat och hotat utvecklingsländer inklusive Kina och försökt få det till det internationella samfundet att dela ansvaret och konsekvenserna av krisen. Ändå måste det påpekas att inget land är skyldig att betala priset för den kris som USA skapat, att Washington inte är kvalificerat att sätta red lines för andra länder. Under Bidens resa till Europa undertecknade USA och EU ett historiskt avtal om flytande naturgas i ett försök att minska Europas beroende av rysk energi. Men många västerländska medier uttrycker pessimism om avtalet eftersom USA inte har tillräckligt med kapacitet för att exportera mer gas, så avtalet kommer till stor del bara vara symboliskt. Detta är en strategisk risk Washington gärna tar. Man har bara ambitionen att skapa kaos men ingen avsikt att rensa upp i röran. Från Afghanistan till Irak, Syrien, USA har lämnat, alltså USA har lämnat världen i många röror, för många röror. Efter utbrottet av konflikten mellan Ryssland och Ukraina har USA fortsatt att eskalera sanktionerna mot Ryssland och tvinga världen att välja sida, vilket har ökat svårigheterna med global ekonomisk återhämtning och orsakat otillbörlig skada på försörjningen i alla länder. Människor ser att USA håller på att förvandlas till en deformerad jätte med en arm av sanktioner eller till och med krig som används för att undertrycka andra som blir exceptionellt utvecklade. Ja, och fredens och utvecklingens arm blir kraftigt atrofierad och degenererad. Ja, men så då. Det här är speciellt nu alltså. Det är någonting som aldrig har varit förut. På 90-talet så varnade den för detta amerikanska diplomaten George Kennan, känd som inneslutningens fader. Alltså det handlar om början på kalla krig. Det handlar om Koreakriget alltså. Den tiden då. Och den här expansionen av NATO skulle vara det mest ödesdigra misstaget i amerikansk politik under hela eran av det kalla kriget. Och det är ju så det är. Det här är helt hopplöst dumt alltså. Å andra sidan har man vetat vad som kommer hela tiden. Jag måste dra fram de här, så att säga, abstrakta substantiven och kriga. Man måste kriga mot terrorism, kriga mot narkotika, kriga mot pesten, kriga mot tralala hela tiden. Det måste finnas skräckporr för att stilla, eller hålla befolkningen på mattan helt enkelt. Och kunna införa någonting som är, ska vara då en trovärdig, en politiskt trovärdig scapegoat. Anledning till varför det ekonomiska haverit sker. Vilket är allt beroende på att systemet är skuldmättat och att det i sin tur beror på att det består av ett betalningsmedel som i sin tur innehåller eller består av ett intrinsiskt värde som är enskilt kontrollerat räntebelastat skuld som funktion. Ja, och det har ni hört mig säga några gånger sådär. Ja, naturligtvis finns en djupare anledning där. USA vill hellre ha ett tvåfrontskrig mot Kina och Ryssland för att inte Kina ska få ett strategiskt andrum. Det finns vågor av smutskastningar mot Kina från USA för att hindra landet från att hålla sig utanför det här problemet. USA har länge sökt fiender runt om i världen och även om det inte finns några så skapar de det då naturligtvis genom falska flaggor och annat. Vi kan påminna Washington om att de etablerade makterna ofta inte besegras av en framväxande makter utan dras ner av kostnaden för att upprätthålla hegemoni. Nyligen ville USA sparka Ryssland ur G20 men flera länder har tydligt uttryckt sitt motstånd mot den här åtgärden. Och som sagt, det är USA, eller jag vill säga Kina som skriver det här, det är Global Times alltså. Och naturligtvis det rullar dit det lutar i det här. EU ska då diktera numera informationsflödet på sociala medier. Det blir liksom bara värre det här nu. Det är ju, alla kan se det, alla kan uppleva det, alla kan förstå det. Optiken är klar. Och i och med att den politiska adeln, den marionettadeln där och reagerar och beter sig som de gör. Ja, vad finns det kvar att säga? Det är ju skit rakt igenom. Och inget annat. Det är bara att konstatera. Det är inte värt annat än ett stilla förakt då.
faktiskt. Ja, och det här med föreläsningen i lördags, vi tog upp den här jävla löken, Anders Åslund, på den föreläsningen. Jag bedömde väl då att nu måste det för fan ligga i tiden i alla fall. Ja, om ni googlar eller söker på Anders Åslund på bloggen, så ser ni att det har ju varit liksom lite på tapeten där med herr Åslund och hans förehavanden, och det är väl inte inom sån här väldigt berömmande ordalag på det viset. Och nu visar det sig då att Aftonbladet har tagit fasta på det här då, på det vi sa på föreläsningen, och tar då upp då Åslund och Bildts, hur de har berikat sig på de här verksamheterna som den djupa staten har bedrivit. Nu är ju inte då Suhon någon större geopolitisk analytiker sådär, och ja, jag vet inte, jag känner inte honom sådär, så att, men det han kommer till uttryck med i alla fall, det, ja, det kunde ju gjorts på fler sätt om man säger som så, som kanske inte hade varit mindre hedervärda då för hans vidkommande. Men det må ju vara som det är med den saken nu. Han kanske tycker att det är bättre än inget i alla fall. Ja, återigen då ett stort tack till alla arrangörer och åhörare under de här två veckorna som har varit enormt. Vi har börjat redan nu med planeringen för nästa, och den kommer då sitta ihop det här. Då kommer vi djupdyka lite då på slutet helt enkelt. Och grunderna i det här då, till exempel när hur det börjar då, som vi var inne på med Boris Jeltsin till exempel. Han utsåg Putin, och vad hände i Ryssland under den här perioden? Och varför tog det så lång tid med alla de här oligarkerna och den här Deripaska till exempel, den med pennan, YouTube-klippet, och Deripaska som faktiskt ägare till Kubal i Sundsvall. Det är ju konstigt. Och Lavrov som sa att han förväntade sig att Sverige skulle stödja den ryska verksamheten där. Mm. Och Deripaska, han verkar inte ligga så bra till hos Putin. Kan han vara kontrollerad ändå? Så han ska liksom Kolomoisky kanske. Det där med att gå omkring med kippa och hakors liksom. Ja. Kan, alltså det är ju, är man sån där religiös så är ju det liksom. Men man ändå är så, ett visst marknadsstrategiskt tänkande borde han nog kunna tänka sig i alla fall alltså. Annars är det svårt att komma så där. Om man bara gör sådana här riktiga idiotgrejer, då känns det som att det kommer inte gå så bra. Men det har det gjort ändå alltså. Är någon annan som håller i taktbenen kanske? Som sagt, han Zelensky, han jobbar hos Kolomoisky TV-kanaler där, och och de här bankerna, ja. Hur var det där egentligen med plundringen? Vad tog de där pengarna i vägen som Stefan Löfven gav förresten? Det är ingen som minns alltså. Nej. Jag vet inte. Och sen var det där med Swedbank och Göran Persson och allt det där. Hur var det där egentligen? Ja, och som sagt, det här med Will Smith och Hollywood, det skiter vi, va? Det verkar lite larvigt. Det är liksom inte... Nej. Precis, ja. Det kanske exponerar någonting, jag vet inte. Ja, ja. Jaha. Det är ju... Ja. Det här Anthony Blinken, alltså. Han verkar inte vilja hålla med Joe Biden. Och nu är det lite svårt att hålla isär vad jag har sagt på föreläsningen och inte liksom sitta här, och då brukar jag hålla koll på det där liksom. Ja, förutom att jag har svårt att hålla isär dagarna, det har jag faktiskt inte så, men ja. Det där med Blinken alltså. Nu alltså, Pentagon är ju inte överens med Biden, utan de kör ju lite backtracking på honom alltså. Ändå, nej, säger de inte alls så. Nej. Vad sen då? Nu har Vita hus gjort samma sak, men fan. Nej, han är lite i militära sammanhang och snackar, men sen kommer olika instanser. Nej, så är det inte, säger de då. Nej. Och nu verkar det som utrikesdepartementet inte heller då, ja, tycker att när, ja, när Joe Biden öppnar käften så verkar det liksom jättekonstigt alltså. Utrikesminister Antony Blinken fortsatte på söndagen under ett besök i Jerusalem för att träffa Israels premiärminister Naftali Bennett. Ja, Vita husets ansträngningar för att försöka städa upp den röra som Joe Biden har
ställt till med då från Warszawa dagen innan, där han gjorde uttalanden liktydigt med att han kräver regimskifte i Ryssland alltså. Jag tror att, då säger då utrikesministern, jag tror att presidenten, Vita huset, gjorde poängen igår kväll att president Putin helt enkelt inte kan få befogenhet att föra krig eller engagera sig i aggression mot Ukraina eller någon annan, sa Blinken. Tydligt i ett försök att avsevärt ändra innebörden av orden Biden uttalade då. Och Biden hade avslutat det tv-sända talet i Warszawa då med att rakt ut säga om Putin, som han också hade kallat en slaktare i ett separat uttalande till en reporter: för Guds skull, den här mannen kan inte vara kvar vid makten. Ja, jag vet inte hur man ska tolka det där. Det är kanske inte så noga med orden i de där sammanhangen. Det brukar ju kanske... Men som sagt, han gör precis vad han ska jobba i. Det kan ingen ta ifrån honom alltså. Och om någon skulle ha en Oscar i de här sammanhangen, så är det han. Helt säkert. Det är många som har trott på den här skiten. Och han gör det med ett enda skäl. Det är bara så. Han säger någonting och optiken säger någonting helt annat. Och människor upplever det här. De ser det, de känner det här, de förstår det här. De kan sätta ord på det. Och det gör hela skillnaden. Människor utvecklas. Så är det bara. Ja. Jaha, en tjänsteman i Vita huset försökte förtydliga det för Bloomberg. Presidentens poäng var att Putin inte kan tillåtas utöva makt över sina grannar eller regionen. Han diskuterar inte Putins makt i Ryssland eller regimbyte. Men Biden verkar läsa ett noggrant förberett skrivet tal från teleprompten. Ja, det är ju som det är alltså. Ja, Blinkens söndagsförklaring av Bidens ord fortsatte. Som ni vet och som ni har hört oss säga upprepade gånger, har vi ingen strategi för regimändring i Ryssland. Alltså, ja, brukar ni ha det annars eller? Det är ju lite konstigt. Eller någon annanstans, ja. För den delen, så USAs främsta diplomatas utrikesminister är han ju. Som i alla fall är det upp till folket i landet i fråga. Det är upp till ryssarna, säger Blinken då. Och ja, Bidens ord utlöste också en lavin kommentarer i väst från förståsigpåare som varnar för att den här typen av prat är farligt med tanke på att två kärnvapenbeväpnade supermakter redan verkar vara på väg mot en krigsgrundande och möjlig direkt sammandrabbning om Ukraina. Nåja, det där var ju lite ljuvigt kanske, men ändå då. Ja. Och ja, vidare har ryssarna redan varnat för att de helt skulle kunna bryta de diplomatiska banden över Bidens tidigare mordiska diktator och Putin är en ligist kommentarer. Det är ju lite så här, dessa eldiga referenser saknades inte i Bidens lördagstal där han fördubblade detta tema om ond Putin och sa en diktator som är inställd på att återuppbygga ett imperium som aldrig kommer att radera ett folks kärlek till frihet. Brutalitet kommer aldrig att mala ner deras frihet, vilja att vara fri. Och jag menar, vad fan. Ja, nu måste man börja förstå vad det här är för någonting alltså. Och svenska medier måste spela med alltså, det är bara så. Och det går inte att göra någonting åt alltså. Och som sagt, det är för jävla roligt att konstatera. Vi har en fantastisk tid vi lever i. Och det är inte många förunnat att få uppleva det här faktiskt. Sammantaget alltså, naturligtvis. Och det är många som är entusiastiska över föreläsningsturnén och glada. Och som sagt, vi kör på här och vi börjar förbereda och sen drar vi igen. Det är ju sådana tider, det finns inte mycket att vila på. Helt enkelt. Det är bara att stå på. Vi måste göra det som ska göras. För det är inga andra som gör det. Vi får hjälp utifrån. Den här vågen rullar in. Precis som vi har sagt. Det är omvärldstrycket som gör att svenska medier är tvingade att anpassa sig. Och det här tar sin begynnelse i Ukraina. Som ursprung. Och sen blir det i kombination med det. Och det har vi sett här nu. När till exempel Zelensky pratar för riksdagen då. Och det här kommer att fortsätta då med värre dråpslag när det gäller då situationen i USA, inrikespolitiskt och valfusket då, inte minst alltså. Jaha, och här hemma då kan vi konstatera att det är gruvligt, då värre. Och regeringen har beslutat att godkänna en gruva i Kallak och det har föregått en massa protester och naturligtvis massa mutor och skit också. I vanlig ordning misstänkt jäv, bjudresa, praktiska tjänstemän, DN granskar spelet bakom gruvbeslut i Kallak. Och det är väl inte mycket att säga egentligen, det är samma gamla vanliga. Och nu är det tvingat att exponera det här och det är bara att fatta att det här kommer att ta en ände med förskräckelse.
Och när det gäller då Zelensky så är det naturligtvis så att om Kolomojski är kontrollerad så ja, men det måste ju finnas en motpart. Det är liksom om Zelensky säger att nej, men vi ska vara neutrala och ja, de ska ha till exempel, de ska ha vara lite mer autonoma delstater i östra Donetsk och Lugansk då, till exempel. Mm. Och så vidare. Det är klart att ja, eller om Krim som har röstat då, det har förvisso de också gjort, men om Krim kanske då förblir rysk, det är ju liksom en, lite av en förhandlingsgrej det här, men det gäller ju så att säga att säkerställa stabiliteten i regionen, det är det främsta syftet, samtidigt som man gör det genom att då exponera de krafter och viljeriktningar och viljeyttringar som har försatt oss i den här situationen som vi nu befinner oss i. Och där kommer en sån lök som Anders Åslund faktiskt in i bilden ordentligt. Han betyder inte bara lite i de här sammanhangen och framförallt inte i samband med Kolomojski. Och eftersom han är så smart som han är så har han inte möjligtvis sett det här komma. Han är typiskt sån alltså. En tönt och ingenting annat. Det är liksom inte, han är street smart som en jag vet inte vad liksom. Problemet med de här street smart människor då, eller problemet för street smart människor kan jag säga så här, att det blir lite grann ungefär som när jag går med i socialdemokratin och tror liksom att jag har ju levt på nattklubb hela livet. Finns ju inte en dålig grej jag inte har sett liksom. Nej. Man tror ju liksom inte att, och det är inte så jävla ruttna liksom. Men jag menar, det är ju töntmaffian som är där alltså. Det är klart de förgriper sig på barn och de fick ju liksom inga brudar i. Det var ju bara så. Det är ju dem, det är ju eländes elände, det är ratet liksom. De som är ratade. Det är dem. Och nu ska de ta igen allt som de förlorade på karusellerna. Nu ska det gungas. Nu är det rock the boat som gäller liksom. Ja, det är ett elände det där faktiskt. För jävligt helt enkelt. Ja, jaha. Bill Gates, han ja, tycker att rika nationer skulle köra konstgjort kött rakt igenom. Det är väl ingen som på allvar tror på vad Bill Gates säger längre. Det är ju de här som håller på. Ja, det är lite dimensions och ja, alla de här grejerna, rymdödlarna och så vidare. De tycker det där. Men alla fattar att liksom telekominfrastrukturen, den ligger liksom, ja, den är mer fundamentalt än vad Bill Gates är liksom. Han kan inte göra en betalning utan telekominfrastrukturen. Finns ingen möjlighet liksom. Nej, och den är militärt förankrat. Det är bara så liksom. Och det här hänger ihop med underrättelsetjänstkollektivet. För annars fungerar inte det. Så det är liksom inte hur man än, alltså, det går inte att tro liksom på brevduvesagorna och sånt där längre. Det är fan helt omöjligt faktiskt. Ja, lite trevligt. Hunter Bidens laptop då är ju det någonting som vi har tagit upp då, föreläsningar och så vidare och så vidare. Det är nu alltså fait accompli alltså. Det är ett fullbordat faktum. Till och med i New York Times. Och det innebär att innehållet på den här laptopen också är end of story liksom. Det är så bara. Mm. Sen finns det Debbie Wasserman Schultz. Hennes dator. Den hänger ihop med Hillary Clintons mailserver och grejer. Det finns Anthony Wieners dator. Hon är Uma Abedins ex då. Det hänger också ihop. Det är 70 000 mail. Det finns hur mycket som helst alltså. Och den här Weiss, han kommer också väcka en massa åtal. Det kommer att bli en riktig jävla skitstorm. Rätt vad det är i det här. Men den kommer att växa fram. Det är ingen idé att hälla allt det här över gemene man. Normisarna, alltså de normala som inte engagerar sig. Det blir bara, det blir mättat, det blir bara rinner bort. Det är ingen mening. Det måste ledas. Det måste tas i delar.
Det måste anvisas hur stora tuggor. Det är inte skedmatning riktigt, men nästan. Och det måste hela tiden vara i termer av ett upplevt fullbordat faktum. Det går inte att lämna massa dörrar öppna så de folk kan smita ut i någon bara för att de inte orkar lyssna. Det går inte. Det går inte. Ja. Sådär. Ja, vidare så, vad ska vi säga? Ja. Vilka kommer bli åtalade för det här egentligen? Det kan man ju undra. Och till vilken omfattning egentligen? Ja, problemet är ju liksom att mycket av det här kommer handla inom militär juridik. Och där är som sagt inte straffsatserna riktigt likadana. Så är det ju också. Det blir ett brott, en överträdelse gentemot den amerikanska konstitutionen till exempel, för de som är inblandade i det här fifflet med valfusket. Finansiering av sån här verksamhet. Att finansiera ISIS är sådär, det är inte skitlyckat. Helt enkelt, det är helt värdelöst, rent ut sagt. Och som sagt, vi har tagit upp nu några gånger här, om vi inte har tagit upp på mysen, om vi har tagit upp på föreläsningen i alla fall. Och den här senaste föreläsningen kommer upp så fort de hinner, alltså de håller på med det där nu. Och som sagt, 97% av den svenska exporten är i en eller annan omfattning beroende av den immaterialrättsliga situation som råder. Så det kommer att bli väldigt annorlunda, väldigt mycket och väldigt snabbt. Sådär. Ja, och då kanske vi inte ska ha den här typen av gäng sittande i Rosenbad alltså. Och som sagt, Ericsson-mutorna gick förbi PVC alltså. Det kan man ju säga är, ja, skickligt. Kanske, eller inte så. Ja, vad ska vi säga om det här? Att Sverige är kärnan i den djupa staten? Är det så mycket kvar att diskutera? Vi är ju liksom inblandade, nu börjar bli exponerade på riktigt här också. Trevlig situation på hela taget. Eller kanske inte. Ja, som sagt, och våra käpphästar är vad de är, har ni hört hur mycket som helst. Och jag vet inte heller om det här med stridsvilja och stridsmoral och såna här grejer. Alltså, människor vill ha fred helt enkelt och det är de här pressade människor som är benägna att begå handlingar i affekt, säger sig självt helt enkelt. Så det, vill man komma till en fredlig lösning så ska man kanske inte försätta andra i affekt i lika stor utsträckning. Så när man håller på med skräckporr och sådär, då säger det vad det säger helt enkelt. Är det någon som på allvar tycker att de svenska medierna har en saklig och lugnande effekt på befolkningen? Eller hetsar de i något sammanhang, i en riktning för ett möjligt önskat utfall? Lite grann, va? Ja, jag tror det. Lite grann. Som sagt, det är ju vad det är. Helt enkelt. Och ja, kära vänner, det är ju en otrolig mängd som skriver och tackar för den här föreläsningsturnén och det är jätteroligt. Och vi satsar på att växa en size nu, nästa turné, sådär. Och i den meningen så försöker vi med lite större lokaler än vad vi gjorde den här gången. Så, ett 50-tal till sådär. Vi går väl från 150-märket till 200-märket då, sådär. Och sen får vi se vad vi lägger finalen, den får bli lite större då. Precis som den här gången. Det är ett bra koncept tycker vi och det funkar utmärkt helt enkelt. Ja, jag vet inte om vi har så mycket kvar att säga om det här alltså egentligen. Det är fastställt då att Biden-familjen finansierade kemiska vapen i Ukraina. Det är ju som en rätt så allvarlig grej. Det är svårt. Man har till exempel inte redovisat tillgångar utomlands i Ryssland och i andra länder under den här Foreign Agent Request Act. Och man måste göra så, annars är det lagbrott och det finns det ju hur många som helst då av. Och den djupa statens lakejer, de vet att de sitter nu. De har bara inte fattat det förut. Men nu vet de det. Så nu kommer ju så att säga den hysteriska tonen att
göra sig mera påminn. Det är också helt säkert faktiskt. Och ja, vi drog upp det här med ja, Värne i början här, eller jag drog upp det. Hur kan det egentligen vara? Alltså, hur kan han säga så fel? Så flagrant fel. Fast det står att läsa innantill. Alltså, det är konstigt. Det här har varit i säck innan det kommit på sig. Hur säkert som helst alltså. Ja, Microsoft har ett stort bedrägerinätverk. Vad ska vi säga? Vi är så förvånade. Kan det där bedrägerinätverket existera utan en telekominfrastruktur? Svaret är nej. Och som sagt, det eskalerar i Nagorno-Karabach, då Armenien. Och man hör av sig till Vladimir Putin för att komma till rätta med det här. Och så måste det bli. Sverige befinner sig där vi befinner oss och det är ju liksom lite speciellt nu i det här läget. Och som sagt, det är nog inte så där jättekul att befinna sig inne i den här kitteln nere i Ukraina. Som sagt, snacksaligheten är tydligen rätt påtaglig och de här med den här höga stridsviljan försöker fly i kvinnokläder. Det verkar ju typiskt, eller vad man ska säga. Det gjorde ISIS också. Ja, det verkar gå igen. Och man anklagar naturligtvis Ryssland för att hålla på med kemangrepp och så vidare i det här. Och det är ungefär samma modus operandi som det var i Syrien då. Och det är ungefär, det går igen hela tiden med metodvalet. Och det här ser folk, människor ser det här. Nu är det samma sak igen, nu är det de igen här alltså. Ja, fast det kom aldrig några bevis på det. Nej, jag gjorde ju inte det. Det är allt lite speciellt alltså. Jaha, med det så får vi väl nästan säga att vi har gjort det här när ja, det kommer upp rubriker. Putin anfaller inte Ukraina, jag vet inte. Man öppnar för det på något vis. Ja. Man kanske inte vill ha en total kraschlandning. Kanske vill åtminstone ha man kan stiga ur vraket. Men som sagt, det är som det. Men det, kära vänner, så får vi väl anta att den här måndagen går mot sitt slut vad det gäller myset i alla fall. Och jag hoppas att ni har haft en bra helg för övrigt. Och det här blir en fantastisk vecka. Det kan vi ju konstatera. Och vi kan ju också konstatera att det här med att tvätta 1 000 miljarder spänn då, som man torskar för, eller blir anmälda för och gjort i Estland. Och det är rätt mycket pengar. Hur många kan egentligen har tillgång till sådana belopp. Alla förstår vad det är för någonting som måste ligga bakom det här. Det är ju inte de lokala knarkhandlarna där från med 1 000 miljarder. Det är det ju inte. Alla ser att techjättarna håller på som de gör. Och det har gått ut på att exponera det här hela tiden. Ja, med det kära vänner så säger vi väl ett tack för idag. Och vi hörs senast på onsdag och som alltid tack för allt ni gör och att vi kan göra det här tillsammans. Ni är världens bästa internetpublik.